Att springa utomhus ger dig mängder med energi och gör dig starkare både fysiskt och mentalt. I denna delen av löparskolan ger vi tillsammans med ASICS och deras frontrunner Sofie Nelson 5 tips som garanterat kommer få dig att vilja köra nästa pass utomhus. Att springa i naturen eller i stilla utomhusmiljöer ger en mer positiv upplevelse av din löpning och har lugnande effekt som gör att du får både lägre blodtryck, mindre stress och djupare sömn. Som löpcoach rekommenderar jag att springa utomhus. Då får du bra variation sett till miljö, underlag och kupering. Springer man lite trixigare terräng så får man dessutom in koordination samtidigt som det är mjukt och bra underlag. Ger ut på en runda när solen skiner. Genom dagsljuset så ökar upptaget av D-vitamin som kan motverka trötthet, stelhet eller nedstämdhet. Se till att variera din träning mellan distanspass, återhämtningspass och tempopass. Mitt råd är att använda olika typer av skor för olika typer av pass. På intervaller skulle jag använda en lättare sko med mer fart i och för lite längre pass en sko med mer dämpning. Utmana dig själv med hjälp av vinden. Springer du till exempel vid havet eller på högre höjd får du löpträning i naturligt tuffare förhållanden och med mer motstånd. Vi har det du behöver för din utomhusträning. Allt från rätt löparskor för din fot och ditt löpsteg till bra kläder så du kan ge dig ut oavsett väder.